Kära dyra medmänniskor, genom öppna kanalen i Tensta, Rinkeby, i Hjulsta, i Kista, men också i Botkyrka. Lyssna nu. Om du har en muslimsk granne förresten som bor i de här områdena, ring upp och säg att nu i öppna kanalen så är det något som speciellt gäller muslimer. Och det är bara kärlek. Tro inte att jag ska säga emot någon, utan jag bara vill uppmuntra våra muslimska vänner. Sen är det också i webbkyrkan som många möter mig i det här ögonblicket. Och då är ju det i regel människor med kristen tro. Och då vill jag vädja till er att be för mig just nu och be för våra muslimska vänner. Jag tänkte berätta, för många år sedan, nere i Pakistan, tog jag en promenad en dag och råkade komma ute i ett byområde med de här höga murarna som är uppbyggda utav lera och kogödsel. Det är så vackert och det är rent, det är vackert och hygieniskt, men det är fattigt och det är enkelt. Men just när jag kommer att närma mig ett byområde, jag hade kommit över risfälten, så ser jag en kvinna komma utspringande från byn och hon skriker och hon ropar på hjälp. Mirimadet kre, hjälp mig, ropar hon. Mirebete marnevalehe. Min son håller på att dö, ropar hon. Och jag springer emot henne. Och då säger hon, min son håller på att dö. Och jag följer med henne och kommer in på en gård och där ligger en liten pojke, 7-8 år. Och jag vet inte vad han hade för fel. Han verkade vara medvetslös, fragga om munnen. Och hon sa att han var lam, stel, döende. Och jag har ingen förklaring. Men tillsammans med mig var en kristen broder. Och vi två frågade ingen mer utan sa, vi ber. Ham abkeli dua kareng. Vi bestämde oss för, vi ber för den här lilla pojken. Och så började vi be och befallde sjukdomen att ge vika. Och pojken slår upp ögonen och sätter sig upp i sängen och stryker fraggan ur munnen och får lite friskt vatten att dricka. Och alla är ju så glada. Och jag tittar mig runt och finner att jag har kommit in till den muslimske prästens familj och fått bedja. Och de hörde ju att vi bad i namnet Jesus. Efteråt fick jag veta att ganska många kom att förstå vem Jesus är och började tro på honom i den byn. Här i öppna kanalen för några år sedan så råkade jag säga det jag tror och alltid vill upprepa, att när vi ber så fungerar det på även distans. Man kan be för någon i Tensta som finns i Syrien eller i Libanon eller borta i Irak. Och några dagar efter det där programmet så kom en muslimsk kvinna tillsammans med sin man. Och det tyckte jag var så fint. Och de sa att de hade sett det här programmet och sa att han hade en svägerska, det var fruns syster, i en liten by utanför Damaskus. Och hon var plågad utav onda andemakter, av riktiga demoner. Och de berättade vad som händer. Det var kusliga saker, skräckinjagande. Och bland annat om hon stod och kokade hett vatten till te eller lagade mat, så kunde
Kokkärlet tas från spisen av en osynlig hand och slunga ut det kokande vattnet in över gården så att människor fick brännskador när de träffades. Och de hade bett den muslimske prästen. Han hade inte kunnat fördriva det här. Och då vill jag säga, sånt har hänt i Bibelns tid, på Jesu tid. Så kom man till Jesu lärjungar och de klarade inte av att hjälpa. Och här i Sverige finns det präster, predikanter och även jag ibland har fått frågor om att be. Och så har det inte riktigt blivit som jag önskade i min bön. Men den här gången, då sa jag tillsammans med mina kollegor, vi ska be för din väninna och för din syster. Och vi ska fasta och bedja. Och vi gjorde det. Och så befallde vi på långt avstånd här ifrån Stockholmstrakten till den lilla byn utanför Damaskus. Att den här onde andemakten skulle ge vika. Och efter några veckor så fick vi höra att allt var frid och lugn. Och det mest underbara var att den här kvinnan nere i Syrien, hon hade haft en mycket allvarlig sjukdom och hon blev också frisk. Bön är något alldeles oerhört. I Botkyrka, där hände ju det som stod i tidningar. Expressen hade en dubbelsidig artikel med fotografier. Och jag var inblandad på det här sättet att någonstans i Botkyrka, och jag ska inte ge adressen, jag har glömt den också. Där bodde en pakistansk familj. Han var skräddare från Rawalpindi. Och de hade kommit till Sverige. Sönerna är framgångsrika inom affärsverksamhet. Och en av dem äger en fin restaurang nere i Gamla stan. Och så hände följande. Att den gamla mamman, skräddarens hustru, som är mor till barnen, blev svårt sjuk. Hon hade under en längre tid läst Koranen, men också haft Bibeln in till sig. Och så hade hon varit i bön, men nu var hon svårt sjuk. Och hon var i hög ålder. Och man anade att hon kanske skulle dö. Och så händer det, och det här berättade maken, att rummet fylls av ett bländande ljus. Och han var i ett rum intill och går snabbt in till sin fru. Och då försvinner det här ljuset, men då berättar hon, vet du vem som var här? Jesus. Honom det står om i evangelierna. Han var här och han sa att han ska komma och hämta mig. Och det här är många detaljer kring denna händelse. Men ett par dagar senare så dog hon och hämtades hem till himlen av Jesus som hon också trodde på. Hon ville vara muslim, men hade lärt känna Jesus genom att läsa Injil, evangelierna. Och hans kärlek mötte henne. Och det här gjorde att både sönerna och hennes make, skräddaren från Rawalpindi, bad mig, som är vän med våra muslimer, att förrätta begravningen. Och det där var ju lite konflikt. Men jag hade begravningen i det första skedet, därför att hon hade lärt känna Jesus. Och sen bad jag den muslimske prästen i Skärholmen att ta hand om begravningen ute vid gravplatsen. För vi sa så här, hur hon än trodde, så när kroppen ska begravas, då är ju hon redan i paradiset. Och då behöver inte vi ha konflikt, utan vi kan båda två tacka Gud och be tillsammans med familjen. Och vi gjorde det.
Och nu vill jag be för dig att det ska ske ett mirakel i ditt hem, i ditt liv. Och det ska vi göra nu. Allsmäktige Gud, som mina muslimska vänner tilltalar Allah, Khuda. Vi ber tillsammans. Jag tror du, Jesus, är min frälsare. Och tillsammans med mina muslimska vänner så tror vi att du är vår förebedjare och att du lever i den himmelska verkligheten. Jag tror att du dog på korset men uppstod. Mina muslimska vänner förstår inte det, men nu bryr oss inte om olika diskussioner, utan nu tilltalar vi dig, Jesus, som älskar oss och som är intill din fader. Och jag ber för den som är sjuk. Om det är i Rinkeby, Tensta. Om det är i Botkyrka eller i Kista. Överallt där öppna kanalen ses. Men också där våra program över webbkyrkan kan följas. Tack att din kärlek är lika stor till oss alla, oberoende av vad vi kallar oss, och ibland till och med oberoende av hur vi tror. När en människa är i nöd, i smärta, i sorg, i sjukdom, i oro, i rädsla, då vill du sträcka ut din hjälpande hand. Och jag ber för min vän, låt det ske ett mirakel just nu, när det här programmet blir en gemensam bön. Jag tackar dig att du hör min bön. Amen.